Oj, nära, close. Nej. Oj, jag vet. Du är bäst. Man! KÅP! För i helvete! Du kan inte springa in i min primär. Kan du akta checkers eller? Man, du kan inte springa in. Jag står och pre-fire han och du bara, nej men jag ser fin i ditt vodka. Tycker du är lite gullig, jag vet inte. Oj, va? Vad gör du? Jag bara drog tvärs åt höger, jag tittade inte ens. Alltså, din sambo